Hör du sparven lilla, får du inte illa, när som vintern är så sträng och kall. Utan mycken möda lär du dig att föda, som är nästan minst av fåglar all. Kan du fågeln lätta mig helt kort berätta, från det allra första, minsta med det största. Säg om dig behagar, om din levnadsdagar, ifrån början till din levnads slut. Lustig, nöjd och glad är jag, min Gud och Fader, för det minsta grenet loven bär. Stunden kroppen ryser och när foten fryser, gömmer jag den ut i mina klär. När det mörker bliver jag till sängs begiver, ut i kalla nätter jag mitt huvud sätter. Under vingen lilla sover sött och stilla, vaknar glad om morgonloven bär. När som dagen börjar, Gud för födan sörjer, fast jag icke något hushåll har. Håret rikt av gröda ger mig nog till föda, bordet dukas av en nådig far. Stinn ut i min kräva, hämtar utan näva, klara vatten droppar utan silverkoppar. Dricka mat och kläder får jag om mig gläder, ty min gudar omsorg om mig har.